Där kan vi se i det där rotfruktssallad. Mm, du måste komma lite nära sig. Du måste se den också. Rotfruktssallad. Mm. Och den här, vad är den? Kan vi se? Det vet du. Sås. Till ris. Till ris och den här. Mm. Kyckling i ugnen, va? Mm. Ska jag hjälpa det? Mm.